Ja, men nu är det Tech Torsdag och vi ska få några av de stora snackisarna från teknikens värld, Henrik. Tre ämnen ikväll om vitt skilda ting. Vi ska prata om skylten som har koll på om du rattsurfar. Elen stoppas i Teslas nya laddstolpar. Och så ska vi snacka om en ny app som säkrar släktingars röstmeddelanden. Mycket spännande idag. Evelina Galli på plats. Ja. Annars skulle det här fallera omedelbart. Det vet vi alla vid det här laget. Vi ska börja i USA, tänkte jag, i Washington. Ja. För det är där vi ska fördjupa oss i ämnet rattsurfing. Exakt. Så ni vet de här skyltarna som står vid vägen, ofta vid 30-40 vägar, som håller koll på hur snabbt du kör och skriver ut. Ja. Antingen hur snabbt man kör eller du kör för fort, står det ju. Ja, men oftast får man en glad gubbe. En glad gubbe, precis. Ja. Som är vanligt i USA har man tagit det här steget längre, tagit det till nästa nivå. Ja. Så nu sätter de upp såna här skyltar. Men de håller inte bara koll på hastigheten, utan i King County får alltså smarta skärmar som visar, som ska hålla koll på om du kollar i mobilen, om du inte har spänt fast säkerhetsbältet och om du kör för snabbt. Hur kan de se det? Bra fråga. Så det är ingen kamera alltså, så den filmar inte dig, utan den använder infrarött ljus och mikrovågor för att känna av vad som händer där inne i kupén och analysera då om du har uppe mobilen till exempel. Det låter ju otroligt avancerat, men jag tänker att om man nu tittar ner i sin mobil, ser man verkligen skylten? Nej, men man kanske skäms lite, för då kanske de där bakom ser. Men man kan ju inte liksom bli straffad på det sättet. Det är ju inte liksom någon kamera som tar något kort eller så, utan man får bara, man blir bara utskälld. Så att säga. Men man blir påmind, kan man ju också se det som. Man kanske glömde bort, jag ska bara skicka ett snabbt sms och sen så blir man påmind. Gör inte det. Exakt. Släpp mobilen. Ja. Sätt på bältet. Exakt. Kör i lagom hastighet. Kör i lagom hastighet. Och är det bara ett försök eller någonting som man har permanentat? Nej, men det här är bara ett försök. Jag har läst också att de här skyltarna kommer flytta runt lite mellan de olika kommunerna i Washington nu. Så ser det ut i Washington alltså. Frågan är, kan det här vara någonting för Sverige? Ja. Jag tycker det. Direkt. Jag tycker det är bra. Tre tummen upp. Det är också. Ja. Vi får tre tummen upp här i studion. Vi ska höra mer om detta nu med trafikpolisen Joakim Bromander från Göteborg. Välkommen till vår sändning. Vi här i studion tycker att det här låter superbra. Vad säger du? Nej, men jag tror att initiativet är bra. Sen om det kommer funka i praktiken, det är jag nog mer tveksam till faktiskt. Det finns redan en massa påminnelser om hastighet och sådär, men folk väljer att köra fort ändå. Så att jag är tveksam. Men du, om vi håller oss fast vid det här med att kika i mobilen medan man kör, det är ju förbjudet enligt lag väl i Sverige? Mycket riktigt, så är det. Och du riskerar ju böter för detta då på 1500 kronor om du sitter med telefonen. Men hur vanligt skulle du säga att det är att folk ändå fipplar med mobilen? Tyvärr är det här väldigt vanligt, skulle jag säga. Det ser vi dagligen, folk sitter med telefonen och då gör de allt möjligt. Det kan vara allting från sms, ringa eller kolla videoklipp eller FaceTime-samtal. Allt möjligt gör de med sin telefon. Kolla videosamtal låter ju som att man har tagit steget för långt. Men vad tror du att det här beror på, att det ser ut så? Känner folk inte till lagstiftningen eller skiter de i det? Nej, jag skulle säga att de flesta känner nog till att man inte sitter med telefonen, utan det som krävs här är en attitydsförändring, att man sitter inte med telefonen när du kör. Och det är nog någonting som vi behöver jobba på, att man ändrar en attityd kring detta. Men alltså, du sa ju 1500 kronor får man i böter om man blir ertappad. Skulle man kunna, inte vet jag, ha ett värre straff? För jag tänker så här, det är väl ganska farligt att sitta och hålla på med mobilen när man kör? Ja, självklart. Och tittar man på grannländerna som vi har, så är det betydligt högre straff där för att sitta med telefonen. Och precis som du säger, det är jättefarligt. Du tappar ju både din fokus framåt och din körförmåga om du sitter och pillar med telefonen. Och när folk blir ertappade, vad brukar de säga till er trafikpoliser då? Har de någon vanlig förklaring som du får höra? Nej, det är väl den klassiska att jag ska bara. Det är någonting som man vill göra, och så när man väl är på telefonen så fortsätter man. Man kanske skulle titta på sms:et, men det blir att man svarar på det. Det är där det brukar hamna. Men undrar, skulle du vilja ha såna här kameror, eller vad tycker du man ska göra för att komma till bukt med det här? Nej, men jag skulle nog se att man skulle nog gå med på att få en attitydsförändring kring frågan, ungefär som säkerhetsbältet har blivit. För där upplever jag ändå att folk använder det, där är det liksom inget snack. Men kring mobilen så är det fortfarande attityden som är fel. Yes, jag hör dig. Joakim Bromander, stort tack för att du var med här i kvällens Efter 5.